bättre värld. Vi står sida vid sida, vi måste våga lita på varandra, finns inga andra. Och även den längsta väg måste börja med ett första steg. Vi är på väg. Fler djur hade försvunnit från parken, men till slut verkade det som om Visslan och Raskan hade en förklaring. Vad händer här? Vad är det här för plats? Ser du inte det? Det är djurens fristad, samma som Vittjursparken. Människorna har upptäckt att vi var för många djur där borta, så de tog hit några av oss. Under tiden hade Ugglan några hårresande äventyr när hon fortsatte sitt sökande efter en make. Och vässlorna njöt av att Rollo tog hand om dem. Du är en fantastisk vässlehund. Vad underbart! Skynda dig nu! Jag är alldeles nyvaken! Hjortarna är här. Det får vi inte missa. Tänk om någon äntligen kunde besegra Tvär. Jag hoppas det. Jaha, nu förstår jag det här. Hjortslagsmål. Den som vinner blir ledare för jorden i år. Alla ungtjurar prövar lyckan mot Tvär. Men han är för stor och för stark. Ja, kom igen då, du som inte Tvär. Ja, kom igen, du som inte är Tvär. Bäst för oss är om Tvär förlorar. Jordens nya ledare borde vara av en bättre sort. Den andra tjuren, han ser för snäll ut. Jag är en snäll. De borde ha en snäll tjur som ledare, inte en våldsam. Vem är jag? Vem är jag? Underbar morgon. Jag sa det är en underbar dag att hitta på något kuligt. Var snäll, kom tillbaka igen. Jag är mycket trött. Jag är inte så ung som jag var förr. Inte jag heller. Jag antar att en dag kommer min tid. Men det är väl en tröst även, eller hur? När man blir äldre ser man sin familj växa och växa och växa. Väckte jag dig?
Jag är ledsen. Se gubbs, jag väckte upp räven. Och han är så trött. Han ser trött ut. Ja, och gammal. Vad vill ni? Ni fula råttor. Fula? Fula? Jag tar ett dopp i dammen varenda morgon. Visst gör jag gubbs. Ja. Mm. Du är väl här för att döda mig. Du kan mycket väl lyckas. Men jag dödar minst en av er. Dig tar jag först. Oh, jag blir dörädd. Hör här, rävusling. Jag kom inte hit för att döda dig den här gången. Det är bara ett vänligt besök för att be dig sticka. Du och din flock, alla, försvinn! Förstått, annars... Vi går ingenstans. Vi ska kämpa. Vi är för många långsvansar. Vi är för många för att en gammal trött räv ska kunna göra något. Och det är lönlöst med några räviga tricks, för jag vet allting om sånt i förväg. Förstår du? Stick iväg, va? Grävling på gång! Grävling på gång! Var? Kommer! Men vem är jag? Raggen undrar om du ska komma och se kampen. Det är ett ganska osnällt spektakel, men han tycker det är spännande. Och eftersom du också är en räv, så kanske du också vill titta på. Räv, är det någonting på tok? Nej, greven. Inte alls. Det är bara... Jag blev mycket glad att se dig nu. Åh, det var snällt sagt av dig. Råttlukten. Den finns överallt nu, till och med här. Och... Nej! Räv! Säg till raggen att samla alla rävar. Vi behöver huggorm, Sinus också. Vi ska gå till attack mot råttornas högkvarter. Oj då, åh vad gräsligt. Åh vad katastrofalt. Kom igen, Spiken. Tala om vad råtthögkvarteret är. Jag vet inte. Det är klart han vet. Visst vet han. Tror jag med. Är vi inte ganska osnälla mot honom? Var tyst, grävan. Man kan inte alltid vara snäll. Åh, varför det? Men snälla, vems sida står du på? Uppenbart, vems sida som är han? Nej, han är okej. Visst är du killen? Jag har lärt honom allt om gamla skogen i den. Eller hur, killen? Ja då. Om han är en av oss, varför berättar han inte var råttornas högkvarter ligger? Jag vet vad det är. Nå? Jag vet inte, men han vet. Kaninen där. Jag är ingen kanin på riktigt, men jag vet vad det är. Jaha, säg något då. Jag trodde han skulle berätta. Vi går till anfall när det blir mörkt. Där är det. Jag är född där. Så det är platsen. Padda visste. Kom ihåg, de är för många för att klara av i en slutstrid. Döda bara 6 var. 7. 6. Vi kommer tillbaks imorgon natt. Och nästa igen. Och igen. Och igen om vi behöver. Jag tänker ta 7. Thank you.
God morgon, Raskan. Var det revjägare, jakthundar, ugglor? Råttor. Åh, vann ni? Jag tror nog det. Eller hur, Rev? Nej, vi vann inte. Vi vann visst. Jo då, grävlingarna tog säkert 50 var. Och huggorm och sinus, de var fantastiska. Det spelar ingen roll hur många gånger vi anfaller råttorna. Vi kan aldrig klara av att döda alla. Jo, det tror jag visst. Ja, naturligtvis. De är för många. Och blir fler hela tiden. Varje håla i skogen har ett råttbo i sig. Kullar av friska råttbarn föds var 50 minut. De blir vuxna råttor mellan ett månvarv och nästa. Fler och fler hela tiden. Men om vi anfaller varje natt? Vi är inte många nog, Raggen. Se på oss. Hur länge ska vi orka? Jag har aldrig sett en bättre kämpe. Utom grävaren. Såg du honom? Var han osnäll mot råttorna eller inte? Önskar jag kom på något sätt att bli av med råttorna. Jag är inte tillräckligt smart, tror jag. Om bara uggla vore här. Var det jag? Var det? Hon var i sömnen. Jo, det var det nog. Det var inte jag. Det var en hane. Så hovar stora hanar tidigt på morgonen när de kommer hem efter en lyckad natts jagande. Jag märkte inte att du var en uggla. Trodde du var någon annan som försökte låta så. Lura mig i en fälla. Man vet aldrig nu mer. Nej, självklart är jag uggla. Ja, jag kan se det. Lite ruggig, va? Eller, va? Jag har jagat hela natten. Kom just tillbaks. Jag förstår. Jag har nog. Ska vi hova tillsammans lite grann, va? Det kan väl aldrig bli för sent för ett litet hov, inte sant? Ja, gärna för mig. Ho, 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 ho.